Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Det är tisdagen den 19 december. Ja, börsen handlas strax över noll. H&M stiger strax över 1% trots ett gäng sänkta rekommendationer i morse. Ja, i morse lämnade klädkedjan MQ sin rapport. Aktiemarknaden verkar reagera med en axelryckning. Så istället för att prata om det så ska vi blicka framåt. Och det ska vi göra med en favoritduo, Tore Marken och Per Hedberg. Välkomna tillbaka och god jul får vi ändå säga. God jul. God jul. Tack. Ja. God jul. Per, en vecka kvar drygt till 2018. Kommer 2018 bli bättre eller sämre än 2017 vad gäller börsens utveckling? Ja. Best guess, vi får en bra aktieutveckling nästa år också. Ungefär i linje med i år. Vad var det du sa att svenska index 8% något sånt där i SEK. Jag vet inte om det är utdelning, ja, men någonstans där. Den enkla analysen, vi får ingen multipel expansion utan aktien kommer gå upp med vinsterna och de går upp med 7%. 7% ska gå upp. 7% ska det gå upp. Jag ser vi ner det. Vad tror du, Tore? Jag tror det är lite mindre, men jag tror för Sveriges del så tror jag det är lite beroende av hur bostadsmarknaden blir. För det är rätt mycket i på svenska börsen som är relaterat till liksom det rena vad säger bostadsutvecklare, men det är ju också alla de här både byggbolag och de här byggmaterialbolag och så. Och jag tror nog att bostadsmarknaden blir liksom lite trög och då tror jag det drar ner vinsttillväxten lite. Och då kanske vi inte kommer till de här 7-8% som Per är inne på. Jag tror det blir lite lägre. Vi har varit inne på det här förut, men finns det också en risk att nu när det är så stor fokus på bostadsmarknaden i Stockholm och utlänningarna skriver om det, att utlänningarna säger bara nej, vi ska inte vara i Sverige? Att man liksom drar allt över en kant? Jag tror det kan bli lite som det har varit för norska börsen i perioden och folk inte vill ha olja. Just det. Då säljer de allt som har med Norge. Att man liksom säljer en Norge ETF eller index eller vad man gör. Och det kan ju bli med Sverige också. Men där vill jag också, det finns ju en, om du tittar på Sverige globalt sett så kan man väl säga att med det som har hänt med valutan nu, svenska kronor har ju gått ner ganska mycket, så att man skulle också kunna uttrycka att det är lite rabatt om du är globalförvaltare och tittar på Sverige. Så har vi tänkt när vi har köpt in, vi kan gå in och ut, men vi har faktiskt valt att investera i Sverige för vi tycker att det är lite rabatt på svenska kronan. Rabatt i Sverige. Kan vi titta hur ni resonerar och vi har en värdering för hela aktiemarknaden globalt. Och det här är alltså Schiller PE. Och vi är alltså en bit av genomsnittet, men långt ifrån den bubblan som vi hade vid 2000 till exempel. Vad kan ni säga om det här? Nej, men det är väl en effekt av vad säger Ingves och alla andra centralbanker. Räntan är ju låg, så tillgångspriser överlag har ju blivit dyrt. Liksom, räntemarknaden eller obligationer är ju jättedyrt, och det är ju dyrt för fastigheter. Och i den liksom sammanhanget så är inte aktiemarknaden. Det är lite dyrare som ni visar, men det är inte jättedyrt. Och det är också att vinsterna har varit liksom helt okej. Okay. Sen är ju det här globalt. USA ser ju, tittar man skilja PE på USA så ser det ju väldigt dyrt ut. Men övriga världen ser liksom okej ut. Det ser okej ut. Så det är ingen värderingsbubbla än så länge i alla fall. Så titta, för något annat som är viktigt för Sverige är givetvis verkstadsbolagen. Och det känns som du börjar tvivla lite grann. Ja. Och frågan är om man ska... Den här grafen får du nästan förklara vad vi ser för någonting. Det är lite som norsk så är det kanske enklare att vara lite kritisk mot verkstadsbolagen. Men den genomsnitt svenska förvaltaren älskar ju att vara överviktad i verkstad. Det vill han ju helst vara alltid. Och i liksom långa perioder är det ju helt rätt. Liksom, många av de svenska verkstadsbolagen är ju fantastiskt duktiga och har varit duktiga. Men av och till så blir det lite för dyrt. Och nu ser man den här skillnaden mellan värdering på de industricykliska och konsumentcykliska bolagen har ju blivit väldigt stor. Och tittar man liksom på grafen, det är mycket upp och ner, men går man tillbaka och tittar 07-08 där, där är också skillnaden ungefär liknande. Och även IT. Ja. Nästan. Så man ser de gånger det har varit så har det ju, så har ju liksom, det har ju marknaden ändrat sig och gått ihop. Det här är väl lite nyckeln. Det som man måste ställa sig frågan hela tiden. Ska jag verkligen fortsätta betta på samma trend eller kan det här byta? Och nu det här är ett ganska stort krokodilgap. Och det finns ju... Men bettar du på den trenden? Nej, för det verkar ändå så många som tror att... Vi försöker vara ganska noga med att titta på var finns det en relativ prissättning som har förändrats.
Och vad har vi en annorlunda förväntansbild mot vad kanske marknaden tittar på just nu? Mm. Och precis som Tore säger, så de här, när det blir så stor skillnad, det är klart att då börjar man titta lite på vad finns det här som skulle kunna passa våran, våra idéer. Liksom. För här, Stockholmsbörsen är ju ganska beroende av verkstadsbolagen. Ja, verkstad är ett väldigt brett begrepp. Ja. Det behöver ju inte nödvändigtvis vara verkstad, utan man får nog vara noga med att titta på, är det här bolaget, har det utvecklats på sina egna meriter eller har det följt med en trend? Och det här kanske inte riktigt har gjort, och då ska man kika där, tycker jag. Liksom. Man ska utnyttja den här... Har ni dragit ner på verkstad? Ja, vi har ju nu då köpt ett svenskt verkstadsbolag, så vi har ju ökat. Det är sant om det är verkstad. Men, det är klart, då har vi sålt amerikansk verkstad mot det. Okay. Men, ja, så vi har ju köpt i Sverige. Vi ska återkomma till det. Nåt annat som du gärna håller undan, Tore, det är de mindre tillväxtbolagen. Ja, eller jag kanske inte ska säga att jag håller mig undan, men man ser bara att många av dem har blivit dyra. Och det är lite om man tittar på... Vi har grafen här, ja. Tittar man på vilken stil som har varit den bästa i år, så momentum är det som har liksom funkat bäst om man delar upp liksom i kvalitet eller låg volatilitet eller momentum. Liksom det finns ett antal sådana stilar. Och momentum sticker ju ut. Och det är ju tillväxtbolag överlag som liksom har gått väldigt mycket. Liksom, går man till USA så är det ju Amazon och Facebook och alla de här. Och tittar man på grafen så ser man de här lite större tillväxtbolagen. En del av dem har ju fallit tillbaka lite på slutet. Om man diskuterar de här fängbolagen liksom som är just de här Google och alla de här. Om det har liksom blivit för dyrt. Men på flera av de mindre så hänger ju fortfarande värderingen väldigt mycket kvar där. Och då kan du liksom allt från... Vi hittade. Vi har haft övervikt i ett danskt medtechbolag som heter Ambu i 4-5 års tid. Jag tror kurserna har gått 5-10 gånger på den tiden vi ägt dem. Nu betalar du PE 70-80 eller något sånt här. Det är EV/EBIT på kanske 55 eller något sånt här. Och då blir det så här, det känns som att det har blivit dyrt. Går du till Sverige så hittar du liksom en Vitrolife, och det finns många där som är liksom bra bolag, men de är bara jättedyra. Det blir för dyrt, och det är liksom... Så vill en del argumentera att nej, men det spelar inte någon roll att de är dyra, bara de är bra så blir de liksom, ska de bara fortsätta i eviga. Men så är det ju inte. Till slut blir saker och ting bara för dyrt. Och nu ser det ut som att när du aggregerar ihop det så ser det ut som att mycket av det som växer har blivit väldigt dyrt. Och det hänger väl också ihop med det här. Liksom. Precis som du var inne på, att det här med QE har ju funkat fantastiskt bra. Och vi har haft låga räntor. Det är klart att då går ju tillgångspriser upp. Och högre risk med högre tillväxt. Men är det lite av en peakvarning då, den här sista rycket på de här, i det här fallet, momentumaktier? Ja, men du kan ju stanna av värderingen också. Det behöver inte vara så att du kraschar värderingen. Nej. Utan nu har vi haft... Och det som hela poängen är att varför kan det fortsätta vara en ganska sund börsutveckling framåt? Ja, så länge vi tittar på 2018 års vinster så kommer de ju fortsätta växa. Och det är klart, om du då inte köper bolag som är superdyra, då behöver inte någonting hända på multiplen, men de kan växa med sin vinsttillväxt, den aktien. Och det är ju precis det. Då får du en sundare tillväxt på den aktien, för den går ju med sin vinsttillväxt. Det finns bara två sätt för en aktie att gå upp. Antingen blir den dyrare eller så växer den med sin vinstström. Och vi fokuserar på att hitta de som fortsätter växa. Liksom. Mm. Och vi har en superstark konjunktur och bland annat PMI-nivåerna är på rekordnivåer. Och om vi kikar på... Du har med en intressant spaning, Tore. Dagens jag skulle jag kalla det här. Ja. Är det läge för defensivt? Och då ser vi alltså genomsnittlig avkastning efter att PMI toppar, alltså inköpschefsindex. Ja, här är det industribolag överlag. Men några mer cykliska och några mer liksom defensiv inom industrisegmentet. Och överlag så ser man att de här lite mer defensiva industribolagen går ju bättre efter PMI har toppat. Och det är ju lite det här, de mer cykliska av dem, de tenderar att gå... Liksom i början, när du börjar få en konjunkturuppgång, då är man snabbare att prisa in att nu ska det bli bättre. Men när du redan liksom, när du är på toppen, när du börjar bli lite sämre, då är den första resan färdig. Och då hoppar du till den mer försiktiga delen av industrin. Så det är där du letar nu? Ja, jag tror det. Och i det där defensiva gänget där hittade vi Assa Abloy. Och det för oss osökt in på dagens julklapp. Mm.
Ja, och vi kan väl börja med att lyssna på vad Johan Molin sa till oss när han var här i oktober. Det vi har gjort är att vi har kombinerat våra produkter till olika kundsegment mot kunden. Vi har då skapat plattformar vad gäller produktsortimentet. Och vi har jobbat med då att fabriker och logistikcentra då är gemensamma snarare än att det är specifika för varje varumärke. Och så har vi standardiserat vårt ansikte utåt. Per, du har grottat ner dig i Assa Abloy och det passar ju alldeles utmärkt när vi den här veckan fått veta att man byter då till vd till Nico Delvaux. Jag tror du skickade 20 grafer. Passat till oss. Alla platsar inte i programmet. Alla fick inte vara med. Nej, men vi har ju intresserat oss för den här trenden utav uppkopplade saker, eller Internet of Things, som vi då har konstaterat att det finns. Antingen så är det inom bilmarknaden eller inom husmarknaden som vi tror att det här verkligen kommer att ta fasta på. Och vi var ju ganska tidigt på det och vi tyckte då att det amerikanska bolaget Allegion, som då den tiden vi köpte in det var en stor rabatt till Assa Abloy, och de har gått jättebra på just att de har varit marknadsledare i den amerikanska marknaden. Och de har verkligen kunnat växa snabbare när vi ser att det uppkopplade hemmet, antingen om det är privat boende eller om det är liksom för kommersiella fastigheter eller om det är gruppboende, så har de tagit fasta på den trenden. Och den amerikanska aktiemarknaden har verkligen gått all in på det här och tyckt att Allegion är ett bra spel på det här. Och så tyckte vi också, men den aktien har gått fantastiskt bra. Och vi gjorde egentligen Allegion-caset utifrån det som vi hade hört Assa Abloy berätta om hur de hade jobbat med de här sakerna. Och så började vi kika lite på det här utifrån också då att den svenska kronan var ju ganska billig och vi tyckte att det kanske är läge att hitta någonting i Sverige. Och så tittade vi på relativ värderingen på Assa Abloy mot Allegion. Vi tittade på relativ värderingen på Assa Abloy mot svenska verkstadsbolag. Vi tittade på graferna som Tore kikade på utifrån vad händer om vi pikar ur PMI. Och så konstaterade vi att det fanns ett vd-problem. Det var ju en som gjorde att det var liksom lite försiktigt. De hade haft ett stort Kina-problem som de hade fått ganska mycket stryk på. De hade gjort ett felaktigt förvärv och de hade fått ta ganska mycket nedskrivningar på det där. Så det fanns en hel del osäkerhet runt det här. Och så var väldigt många fokuserade på att köpa då tidigt cykliska aktier. Det är aktier som gick då med de här när PMI stiger. Så då tyckte vi att det var ganska bra att kika på en aktie som legat helt still. Den har nästan aldrig varit så billig i förhållande till de andra verkstadsbolagen som den är nu. Och vi tror ju då att när vi kommer vidare, vi sätter vd-frågan, vi tittar igenom det här. Vi vet nu att det är en så stor del av bolaget som är exponerat mot det här med smarta lås, elektromagnetiska lås och sådana saker. Och vi tror att när vi vet att den tillväxten är ganska stabil så tror vi att det kommer hjälpa till att relativ tillväxt på Assa Abloy mot de andra bolagen kommer vara bättre. Vi har ju haft en del Assa-kritiker här i Buskons. Ja, jag är helt ödmjuk inför att det har varit många som har gjort det. En sak, förutom det du nämnde, det är ju också den organiska tillväxten som har varit lite ifrågasatt, får man väl ändå säga. Och jo, med all rätt, kanske. Man kan ju se, här är igen då mot Allegion att visa att för det första att Allegion har varit väldigt mycket högre. Men nu har det kommit ner till någon form av normal låsnivå, vad man ska kalla det. Men det som är intressant här, som är kanske också en stor del av ditt case, det är ju forskningskostnaderna. Ja, exakt. För det här är ju på något sätt det som ska driva utvecklingen framöver och tillväxten. Och framöver då, om vi tror då att vi har sett det värsta när det gäller deras organiska tillväxt på grund av att de nu faktiskt börjar då få lite ordning på Kina. Då kommer in en ny vd som driver bolaget fram. Vi tar bort en osäkerhet. Så tittar vi på bolaget i sin industri så är det ju nästan tre gånger, eller åtminstone 2,5 gånger större än närmsta konkurrent. Och det gör ju också att om det då är så att teknikinnehållet i låsmarknaden kommer öka och de leder strategiskt i och med att de har störst budget, de har en plattform som är öppen för alla, de har standardiserat det här under många år för att då kunna erbjuda, precis som Johan Molin var inne på här, att de har öppnat upp och har nu ett standardiserat erbjudande inom tekniklås som kan användas av alla. Och vi tror att om vi kommer till grafen här där vi ser att Google och Amazon båda har tagit fasta på det här. Och det tycker jag är rätt intressant. För går man in på Amazons hemsida som privatperson, och de har börjat pusha nu i och med att de också vill komma åt det här med det smarta hemmet. Och de erbjuder då som premieerbjudande Assa Abloy i den amerikanska marknaden, inte Allegion. Och likadant, Google är också där. De har investerat i egna produkter. Men om du tittar på deras hemsida, när deras hemerbjudande för smarta uppkopplade hemmet, då är det Assa Abloys varumärke som finns där.
Nu har du varit tyst ett tag, Tore. Ja. Nu får du... Kan du inte bara bäsa? Oavsett vad du egentligen tycker. Bara nej, jag tror, i stort så håller jag helt med Kessie. Jag tycker det är liksom spännande att det har blivit så mycket billigare som det har blivit. För det har ju ofta varit problem med Assa Abloy, att det har varit en rätt hög värdering. Så har organisk tillväxt varit ganska låg, men så har de förvärvat så mycket så att rapporterad tillväxt har ju blivit bra. Ska man vara något lite kritisk i Assa Abloy nu, så är det alltid den här riskfyllda effekten. Vad händer om de byter en ny vd? Ja. Kommer han in och så ska han rensa upp och ska det ta avsättningar och så ska det liksom, vill han få ner förväntningar så att han själv kan överprestera? Liksom, det har vi sett nu i Indutrade. Liksom, plötsligt så rat och så. Det är, liksom, det är rätt många bolag där du byter en vd. Det kan komma på kladdiga kvartal helt enkelt. Ja. Kanske där han rensar och... Och vi hoppas att han börjar inte förrän i juni. Då, så vi kanske får, Q4 nästa år. Då. Men innan dess kan det hända saker. Apropå den här snabba förvärvstakten som man har haft, du tror att den kommer att sakta ner framöver? Ja, de har haft en väldigt hög förvärvstakt. Och de kommer, det troliga i vårt case bygger inte på att de kan upprätthålla en sån. Precis som Tore är inne på, här, att det är inte förvärvstakten i sig som ska fortsätta driva. Utan vi tror nu att den relativa organiska tillväxten i Assa Abloy jämfört med de andra, då, när PMI då kommer att pika ur, så kommer ju den se mer attraktiv ut. Och då kommer ju den här relativa värderingen, som då har blivit billigare, vara ännu mer attraktiv. För då kommer de relativt kunna växa snabbare än alla andra. Och det är precis liksom det lilla gapet vi är ute efter här. Då. Nu sitter jag och funderar på hur vi ska få det här till en bra övergång till Tores julklapp. Men jag kom fast inte på någonting. Men det är jul, så man kan alltid prata lax. Det är jul och det är en liten ask. Det var jättebra. Där kom den. Ja, julövergången sätter vi. Vi har en liten laxask som kanske måste låsas. Jag vet inte. Men den här har varit med förut. Jag vågar inte ens säga det. 6 laxaktier i en laxaktie. Lax. Skit. Strunta i det. Din julklapp är på rea. Ja, den är jättebillig. Det var ju lite där vi sa att mycket har ju blivit dyrt. Men de här har blivit billigare. Sen så är ju det här en ganska volatil liksom, grupp av bolag. Men varför är den billigare? Får man... Jag tror tidigare så hade man nog en situation där priset på lax svängde väldigt mycket. Och det svängde så pass mycket att i perioder så var bolagen nästan inte lönsamma. Nu kan man säga att det svänger på en högre nivå, så att de är fortfarande lönsamma, men det blir ganska stora förändringar på vinstestimaten. Och många av de här, om du tar liksom mer stabila matproducenter, liksom om du tar en Orkla eller om du tar en Cloetta eller liknande, så tycker folk att ja, det är sådana här som växer 2-3% och det betalar liksom P/E 20 eller något sånt där. Det här är bolag som de växer med utgångspunkten med sin volymproduktion och sin prisfaktor. Efterfrågan på lax växer ungefär 8% per år. Och de åren när utbudet växer mindre så tenderar man priset att gå upp, och så de perioder utbudet växer mer så tenderar priset att gå ner. Så det är på sånt sätt ganska enkelt. Men man kan ju inte odla lax så många ställen. Så det ser ut som, har man lite längre liksom perspektiv, så ser det ut som att du kan få en gradvis ökande laxpris i ganska många år framöver. Just nu när Q4, Q1, Q2, liksom just nu så kommer det väldigt mycket fisk ut. Så då har det här spotpriset fallit från 70 till 50 och kanske liksom 45 eller något sånt här. Men jag tror att under 2018, det här var julklapp 2018, ja, så kommer priset upp igen. Och då står man där med estimat som är nedjusterade, förväntningar kommit ned och multipler som är väldigt låga. Och de flesta bolag har en ganska bra utdelning. De har rätt bra balansräkningar. Och ska man då vara lite mer försiktig, man vill leta lite liksom mer värdebolag, så tror jag det blir en bra julklapp. Bra julklapp, laxar och lås. Lås och lax. Ja, det låter bra. Tack för att ni kom hit. Vi ska avrunda dagens sändning med ytterligare en julhälsning. Och idag kommer den från 2 väldigt speciella personer borta på Avanza. Så här i juletider, vi har planer på börsens tomterally som vi smider. Men vad har hänt? Börsen är ju upp över 6%. Att ha legat kort har varit en smärtsam sport. Men att ligga lång har varit en inverterad upplevelse på nageltrång. Ja, och framåt nu många spår hur nästa börsår ska gå. Och svaret har vi om du hänger kvar. Den kanske ska upp, ner eller ingenstans. Men med buy and hold, portföljens utveckling kan liknas vid en på rosor en dans.
Och kommer Jespers önskan till tomten nå? Ja, alltså om AIK Djurgården slå. Mm. God jul och gott nytt år från oss på Avanza Play till er på EFN och alla tittare. God jul och ett riktigt gott nytt år. God jul. Ja, så vackert. Börslunch är slut för idag. Imorgon är det säsongsavslutning och då har vi inte färre än tre gäster. Stefanie Gabrielsson, Max Mitteregger och Erik Springkorn. Se oss då. Hej så länge.